så här. Hit kommer att flytta 6 personer. De kommer få en egen lägenhet med eget kök och eget badrum. Och där de får möblera och göra precis som de vill. Sen har de tillgång till gemensamhetsutrymmen. Ett vardagsrum här på övervåningen. Men också ett gemensamt kök och vardagsrum på nedervåningen. Där kan de välja att umgås med sina grannar om de vill. Nu bor jag här. Oj, vad vackert det var här. Och kolla in utsikten. Herregud, vad vackert det var. Vet du vad jag ska ha där? Nej. Jag tycker jag ska sätta hönsburen och kaninburen. Vänta nu, ja. Världens bästa boende det här. Här ska bli riktigt kul att flytta in och dansa.